idag kommer att handla om Borgholm, In Flames och rock'n'roll. Just nu är vi på en liten roadtrip uppe i Böda hamn. Vi brukar ju vara här och fira midsommar med Bengt och Roger, familj. Men idag så är vi här uppe med Sofias syster Camilla och hennes kille Hasse. Och senare ikväll så ska vi även gå in på Borgholm brinner då. Det är Borgholm, den fästningen som de har gjort en stor festival på. Så det är massa band som kommer stå där och spela. Mina favoriter kommer vara Hardcore Superstar och In Flames. Fick även stanna till här på Böda Sands camping och även inskaffa lite protein, mina bars, för att kunna stå mig stadigt i kistan. Vad säger du alltså? Jajamän, Camillas bars. Bars. Så, nu har vi anlänt upp till Byxelig krog. Det här är sista handposten i Ölands norra sydspets. Eller, ja, norra spets. Smakade lunchen bra? Jättegott. Super. Vet du äta för någonting med? Räkmacka. Rötta räkor. Vad är det? Skagen toast och räkmackor. Ja. Som gäller på våra semester. Och nu ska vi åka äta glass tror jag. Mm. Har du gott Hasse? Skitgott. Underbart. Vad fick du äta? Någon rökt tallrik med massa olika saker. Makrill, ål, lax, räkor och tång. Det låter gött. Amen. En salig blandning av havets läckerheter. Camilla, samma sak. Var det gött? Kanon. Och prisvärt. Prisvärt. Det är Camillas höjdpunkt på den södra på resan, tror jag. Hallonsalt. Är det höjdpunkten nu? Ja, det är glatt. Nu äter vi glass. Vi späckar glass nu. Det är så jävla fläng bara när man blir fin. Va? Det är man gjort på så fläng. Fläng? Ja, när man blir filmad. Ja, ja. Nej. Som man låter. Ja, det är det. Ja. Nu är det dags för refrängen kan man säga. Refrängen är det inte, men vi ska börja förbereda oss för att gå bort till själva konserten. Och då får man börja öppna upp. Nu startar vi upp allting och så musiken pratar igång och så ska vi se om det är riktigt balla snart. Vadå? Du kan ta en problem, men du kan ju sitta sådär med benen. Som en, kol, som en kolskruv. Ja. Det är inga problem där. Nej. Jag kan inte sitta med en gång. Så. Ja, jag kan inte ha med det. Ja, det är jättebra. Henke följer på att gå i sin flamingotröja på en rockfestival. Men Hasse tycker inte att det är en bra idé. Go flamingo. Go flamingo. Men akta er ikväll. Men vi andra tycker nog att han kanske får på sig lite mer lämpligt för att vi ska på en rockfestival. Vi är in på själva fästningen här och vi ska in, lyssna på förband. Nu väntar vi bara in på Hasse och Camilla som ska antagligen köpa någonting i souvenirshoppen. Mm.
Star. Så att, kolla in bakom mig. In Flames, rocka fett! Nu ska vi gå in här genom portarna. Så det kommer bli fett nice! Är det festival så är det festival. Tillställningen var bra och allting. Lite bök. Vi skulle ut sen bara från stället. Bara de vakten höll oss ganska länge. Är vi på G och går en promenad med de små liven. Tyckte du om dagen igår, Sofia? Bra. Jättekul. Ja. Full fart. Vad var din höjdpunkt för igår då?
Det var cykelturen. Cykelturen? Cykelturen till och från konsert. Ja, okej. Jag vet inte om vi kan medla här att vi cyklade där så var vi på verkligen lite av livets goda dryck. Och vi valde Sofia att nämligen köra så här, vad heter de? Chicken race med en busskur. Men tur var så böjade busskuren. Ja. Nu ska vi bara gå en promenad där med hundarna som får röra lite på sig. Så blir det ordning och reda på saker och ting. Jaha. Om du vill. Jag har inte en tändare. Ja, det är perfekt. Slottet igen. Och sengångaren Jansjö är efter oss och jagar oss. Håll i gott folk. Jag vet aldrig vad som händer när hon dyker upp. Då, nu får vi ta i. Nu kommer hon. Jävlar vad hon kör! Kör vad hon kör! Flames för Twice. Jag hoppas ni har haft en fantastisk dag. Skönt att det inte är för varmt, det är skönt att det inte regnar. Ni alla ser ganska nöjda ut faktiskt. Så vi spelar en låt som heter Tim och Matt. Är ni med varandra? Rock'n'roll och alkohol och festandet slut den gången. Var väldigt trevligt var det att åka där. Se även Bodyholm och Öland igen. Så att, tycker du själv? Toppen helg, som vanligt. Alltid. Yay! Nu ska vi jobba.
Nej, men jag ska jobba igen. Tillbaks till arbetet till det. Men glöm inte, gilla klippet och prenumerera på min kanal och så kommentera om ni tycker någonting. Ha det gött! Peace!